Drottning Silvia, man märker här på de äldre att det betyder väldigt mycket att du är här. Mm. Men då undrar jag, vad betyder det för drottningen det här mötet med de här äldre? Jag tycker det är härligt att se att de är här, att de vill vara med. Och det är många som sjunger, det är många som, ja, det är takten också. Mm. Jag måste säga, för mig är det alltid härligt att se när man lyckas att få kontakt. Mm. Att få kontakt med dem. Det är många som jag känner igen. Mm. Ja, det var en man vi pratade här. Det var sjunde gången ni träffades. Ja. Och då är det väldigt roligt att de kommer ihåg det också. Så att det finns den där kontakten, det tycker jag är så viktigt. Och det tycker jag också att det är så viktigt för familjen, anhöriga, att kunna hålla upp kontakten med de gamla. Jag hörde det skvallras här om att det var drottningen en gång, 1998 tror jag, som initierade den här dagen. Varför var det viktigt? Jag hade besökt ett hem som var väldigt fint. Men det var flera som var väldigt ledsna därför att anhöriga inte hade kontakt med dem. De bodde långt borta eller vad det nu var. Och då sa kungen till mig, man gör någonting. Och då bjöd jag på picknick till Drottningholmsparken. Och det var så det började. Och då tyckte jag att jag skulle inspirera familjemedlemmarna att vara med. Så de fick ta med två. Och de som inte hade familj, de fick ta en assistent med sig. Och det blev 400 personer, så det var ju lite mycket. Men det var väldigt härligt. Det var en strålande dag. Och den glädje som fanns där tyckte jag var härligt att se, och jag är så glad att Ekerö kommun har tagit upp den här idén. Så nu är det bara 17 år alltså. Ja, det är härligt. Häftigt. Men du, det kommer ju av och till kommer det larmrapporter också från åldringsvården där äldre far illa och knappa resurser. Hur ser drottningen på de larmen? Ja, det är klart. Det är ju viktigt att man tar upp det. Det är viktigt att man talar om det. Men man ska inte glömma att det är så många andra som är fantastiskt duktiga och fina och trevliga. Och det är klart, det finns naturligtvis några tyvärr som inte är det. Men då måste man uppmärksamma dem och stödja och hjälpa så att det blir bra. Hur ser drottningen på sitt eget åldrande? Tja, det fanns ju en professor nyligen som berättade att 70-åringar idag, de känner sig som 50. Och då kan jag bara säga så är det. Sen finns det de som känner sig som 20 år. Och det kanske väl att ta lite i, men som kommer på tokiga idéer och hoppar fallskärm eller vad det nu är. Och det ska jag inte göra. Men visst är det så att 70-åringar idag, det är annorlunda än våra föräldrar. Det är ett mer aktivt liv, man är mer med. Det är roligt. Vad har kungen och drottningen gjort med sina barnbarn i sommar? Allt de ville göra. Kungen fiskade, låg nät med lilla Estelle. Vi gick till hönsorna och plockade ägg. Lilla Nikolaus, han är ju så liten än, men väldigt söt. Men alla mår bra, tack och lov. Så vi var många, många gånger tillsammans och hade väldigt roligt. Vi har ju ett litet höststopp som väntar här för Nikolaus just. Hur ser drottningen fram emot det? Ja, det är ja, inte bara att det vi tycker att dop är väldigt viktigt för oss, tycker jag det. Men sen är det ju också fint att lilla Nikolaus kommer att ta upp i ett gemenskap. Och sen att vi samlar familjen också. Mm. Så det blir på Drottningholm, kapellet. Mm. Lite familjär, lite liten. Det blir fint. Till sist bara att prinsessan Madeleine nu har flyttat till England. Det blir också nu dopet att hon kommer hem igen. Hur ser drottningen på det och har den yngsta dottern i ett annat land? Ja, jag vet ju hur det är. Och jag vet också vad det innebär. Det är spännande. Det är mycket arbete i början. Hon har två små barn. Så hon har full upp nu, det måste jag säga. Och att hon är i London, det är trevligt, det är ju närmare än USA. De trivdes väldigt bra i USA och de kommer att trivas i England också. Och hennes man är ju här, han är ju engelsman och amerikan, båda.
Så jag tycker bara det är trevligt att åka dit och titta hur de har det. Tusen tack! Ja, tack.